Vetenskapliga rapporter kan vara en avrapportering av en forskares pågående forskning eller en rapport av ett nytt avslutat forskningsprojekt. Här kan man ta del av aktuell och pågående forskning. Rapporterna publiceras ofta av en institution vid ett universitet, forskningsinstitut, myndighet, stiftelse eller av ett företag. Vetenskapliga rapporter är ofta en snabbare publiceringsform än till exempel en vetenskaplig artikel eller bok. Vetenskapliga rapporter genomgår vanligen inte kritisk granskning av oberoende experter före publicering. Om rapporten ges ut av ett universitet så kan det ha ett granskningsförfarande för sin rapportserie, men om utgivaren är till exempel en stiftelse så är det inte säkert att den granskas men kan ändå uppfylla de krav som ställs på vetenskaplig publicering. Rapportens disposition ska vara logisk och konsekvent. Det finns en inledande text, en huvudtext och en avslutning det vill säga att författaren berättar vad man gjort, hur man gjort det och vilket resultat man kommit fram till. I texten refererar man till annan forskning och det ska finnas en referenslista. Vetenskapliga rapporter kan vara svåra att få tag i men numera publiceras många elektroniskt och de kan finnas tillgängliga på till exempel myndighetens eller universitetets webbplats.